Tack att du får känna. Jag tackar dig till att vara fjollen. Därför vill jag sjunga den bön som Jesus själv har lärt oss att bedja på mitt modersmål svenska. Och där ska vi musika av hållmål i minnet av Paulus som Kristus tempel på Filia.
Guds ord säger lyft din blick emot fjällen, och det kan ni ju göra
börja och le med ditt ansikte. Och låt det bråse komma fram och ansiktet. Gåvan är lovad dig utav din pappa i himlen. Ja, pappa är lovad att ge dig det Gud. Du skall få det. Du lyft öronen. Halleluja. Om du bara är ärlig och öppnar ditt hjärta för Jesus. Är du bara hela dig och öppnar hjärtat för Jesus. Du skall inte prestera någonting. Kom inte med nästa självlighet. Tvärtom, du skall kapitulera. Är du fräkna mot och gärst du alltid lever ut. Det är den heliga ande som vill fylla dig och bruka dig. Det är hela ande som vill fylla dig och låta. Herre, Drottning, åh vilken dag. Filikus dag. Din födelsedag till jubileum. Det känns du bara använda för jorden. Nu är försoningsdagen på Golgata där du gav ditt liv. Och dagen och Golgata var det ganska lite till dem. Men idag, Jesus, En dag, Jesus liv. är ditt liv vårt liv genom din heliga ande. Av ditt liv, åter liv, till det hela andra. Herre, i ditt namn, Herre, i din namn, vad jag ber om i ditt namn, kanske jag bryter i din namn, i din vilja, i din vilja, skall jag få. av lydiga falla. Halleluja! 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 I Borondorius. Halleluja! Det jag ber om i din vilja skall jag få. Kanske jag bryter Herre, fyll dem med den heliga ande. nästa vilja Kristus i sin hela andra. Öppna din mun. Öppna din mun. Börja prisa Herren. Det är en lov drottning. Öppna din mun. Stå inte och mumla. Öppna Öppna din mun. Bibla dig till. Drottning, med din bibla han. muns bekännelse blir du frälst. Vi använder jag på turen till att inte hålla. Prisa Herren. Låt din drottning. Ange din röst. Låt oss tacka dig. Tacka Gud. Tacka